Åh, vilken nedtagning utav Dahlgren. Dahlgren spelar. Barney får inte ordning på mottagningen, men så blir det chans och mål! Ängelholm har tagit ledningen med ett mål mot noll. Och det var efter en... Åh, vilken nedtagning utav Dahlgren. Dahlgren spelar. Barney får inte ordning på mottagningen, men så blir det chans och mål! Ängelholm har tagit ledningen med ett mål mot noll. Och det var efter en...